Då så, välkomna till fredagssoffan. Jag heter Janne Persson och jobbar som kompetenssamordnare här på Stadshuset. Och det är den 31 januari 2014. Och jag hälsar välkommen till Berit Ringqvist som arbetar på Arbetslivsförvaltningen, heter det? Ja, ja. Stämmer bra det. Och ni är duktiga på Arbetslivsförvaltningen. Ni tipsar om, vi har ju fått ett tips om att vi skulle ta hit dig. Mm. Och ni är duktiga på det, och det kan ju ni tänka på där ute. Att ring till Göran eller till Marie Ingvarsson eller då Göran Björklund eller mig. Så kan vi se om vi kan hitta en fredag då vi kan antingen att ni kommer hit eller vi kommer ut till er och gästar er. Ja, Berit, vi känner ju varandra lite grann. Vi har ju träffats tidigare. Jag tror till och med jag har varit uppe och hälsat på dig. Ja, vid dina verksamheter. Var det då? Hade du bageri då på den tiden? Ja. Och lite annat. Du var ju uppe vid Solhem där uppe. Ja, Östermalmsgatan. Ja, just det. Och sen var du med i någon Action Learning-grupp som vi hade borta på utbildningscentrum på den tiden. Ja. Stämmer det. Vad gillar du Action Learning? Ja, jag tyckte det var jättebra. Ja, det var ju lite olika verksamheter som vi mixar grupper och så. Det var just det som jag gillade, att man var från så olika verksamheter, för då har man ingen bild om hur verksamheten fungerar och det arbetssättet, just att ställa frågor, så tycker jag att det är bra, för har man lite mera kunskap om verksamheten så är man gärna på lösningen. Mm. Annika Persson Andersson heter hon, va? Mm. Hon är ju då chef för biståndshandläggarna, ja. Och det är väl lite grann, hon är med i min grupp som jag har nu, som jag startade igår. Och det är väl lite grann förstadiet till din verksamhet egentligen, det här med biståndshandläggning. Precis. Och så. Det stämmer bra det. De är LSS-handläggare, tror jag de titulerar sig som. Okay. Och då är det så att de utreder rätten till att du får daglig verksamhet i detta fallet. Så de utreder, någon skickar in en ansökan och de utreder det. Och sen när de då säger att ja, men du har rätt till daglig verksamhet, så är det så att då kan vi få över det och vi verkställer beslutet om daglig verksamhet. Ja, okej. Ja, det var en väldigt informativ och bra text på hemsidan. Mm. Det var väldigt mycket information, läste jag. Och då är det hon som förser dig med kunder i princip. Så då kan man säga. Ja, det är ju egentligen kunden själv som väljer, eftersom vi har lagen om offentlig val. Så är det ju så att kunden då kan välja antingen på kommunal verksamhet eller på privat verksamhet. Okej. Ja, men då så, hur får du, vill man komma till dig? Eller? Ja, man vill väldigt gärna komma till mig. Ja, just det. Östermalm som jag då ansvarar för är en ganska populär verksamhet som många trivs i, och har fått ett gott rykte. Många trivs att vara där. Ja. Vilka är dina kollegor som har de andra verksamheterna som inte du har, Anna? Då har vi Gunlög Henriksson. Hon har hand om en verksamhet för förvärvade vuxenhjärnskadade. Mm. Och hon har även hand om några psykiatriverksamheter. Gnistan, Vingen och Berggården. Okay. Och sen har Lena Knutsson, hon har hand om Geting. Det är ju en affär med second hand kläder. Och Knallefiket som är ett fik ute i Knalleland. Ålgården som är mer en produktionsverksamhet. Skog- och trädgårdsgruppen då, som också ligger uppe på Östermalmsgatan och utgår därifrån ifrån samma hus som Östermalms dagliga verksamhet är. Ja, ja. Och sen även bagerigruppen. Och bagerigruppen, de bakar ju, och man kan gå dit som privatperson och handla. Var ligger det? Det ligger på Östermalmsgatan 28. Jaha, det är där uppe också. Ja. Okay. Och de har också så att man beställer därifrån. Ja, just det. Mm. Och sen, det är de två som du har? Nej, det är då, nu ska vi se, det var Lena. Och sen har vi Robert Tonander som har Hultaåsen. Och han har Kulturverkstaden och Kompassen. Okay. En verksamhet för mera autismliknande diagnoser. Ja. Och Hedagården. Så det är fantastisk verksamhet. Kommunal. Vi har väldigt mycket bred verksamhet. Ja. Sen kommer vi även in på de som har företagsplaceringar. Vi har grupper ute på företag med en handledare på plats och ett antal personer där. Är det där Brämhults Juice har varit? Nej, däremot har vi en stor grupp uppe på VSB, Västsvenska Byggskruv. Ja. Det är en företagsgrupp. Ja, det vet jag att ni har där uppe också. Mm. Ja. Och sen är det många individuella placeringar. Ja.
Ja, bra. Mm. Ja, du får berätta lite grann om den här lagen om stöd och service för, till vissa funktionshindrade. Då. Det står där att det är en rättighetslagstiftning. Vad innebär det? Ja, det är en rättighet man har. Det är inte så att man är, den är tvingande, utan det är en extra, kan man säga, som en pluslag för personer som då tillhör personkrets 1 och 2 och även 3. Men för att få daglig verksamhet så måste man tillhöra personkrets 1 eller 2. Ja. Och 1, då är det utvecklingsstörning, autism eller autistliknande symptom. Ja. Eller 2:an är då förvärvade hjärnskador i vuxen ålder. Ja, okej. Okay. Ja, det är lite trafikolyckor och sådana saker då som kan ha stroke. Ja, stroke och sådana grejer då. Ja, eller ja, traumatiska olyckor, ja, där man då får en varaktig hjärnskada. Okej. Okay. Ja, men det är gott att vi har ett system för att få med alla i samhället. Ja, det är det. Ja. Ja, vi pratade vid något tillfälle här när jag ringde dig, så pratade vi om centrallager. Ja, det är inom din verksamhet. Jajamän. Ja, och de utgår inte då längre ifrån Östermalmsgatan, för att den verksamheten blev lite stor så vi behövde ha lite större lokaler till dem. Så de är nere på Kärrgatan på Göta. Ja, okej. Okay. Och det är en bra verksamhet. Det effektiviserar och blir kostnadseffektivt och alltihopa. Ja, mycket bra har det varit. Det började i liten skala där vi då, det är ju det här att vi ska upphandla, vi ska inte springa på stan, personalen ska inte lägga den tid, utan man upphandlar och sen beställer man från e-handel. Och då var det lite svårigheter det här att, ja, du behöver kanske köpa lite större mängder och då ska du ha något förråd till det, och då att centrallagret istället kan då köpa hem mängder och man kan leverera små mängder ut till gruppbostäder, personliga då, assistentgrupper. Ja. Så ja, det är spännande. Och de kan också leverera lite mer när kunden är hemma. Ja, just det. Tiden där. Ja. Ja. Du, det här Östermalm då, där är ju din stora verksamhet. Ja. Ja. Och i den verksamheten, vad har du där då? Östermalm är 8 stycken arbetsgrupper och det är alla är mera inriktning på aktivitet och upplevelse. Ja. Mm. Och det är alltså som till exempel? Ja, det kan vara att vi har musik och vi har gymnastik och de kan baka och det kan vara kanske matlagning vid något tillfälle, promenad, högläsning. Okay. Så att det är, ja, ganska varierat. Och sen hade du det här, jag hade ju ett EU-projekt när vi hade utbildningscentrum och vi var nere i Marbella, och då hade vi en verksamhet där nere som vi tittade på i ett projekt där då, där gjorde man sådana här papperspåsar till de fina butikerna i en typ detta som jag kan tänka mig en sån verksamhet då. Och ni har ju en grupp här som heter Kontor och papper. Är det något som verksamheterna kan ta vara på? Handla hos er då? Ja, eller vi har ju inga sådana pappersprodukter, utan Nej. Det är ju mer att bild och bildstöd. Alla har ju rätt att kunna kommunicera. Alla kan inte kommunicera med ett tal. Man kanske kan använda sig av tecken, kan man göra. Men klarar man inte de två sakerna så kan man kanske istället använda sig att kommunicera via bilder. Och då finns det ju en mängd olika varianter. Allt ifrån piktogram, fotobilder, PCS-bilder, alltså det utarbetade system. Okay. Och då är det så att då har man rätt så att en arbetsterapeut förskriver då bilder, och det sen så skickas det som en order till oss, och då tar de ut de här ur olika program. Då sitter deltagarna och plockar ut bilderna via ett kodsystem, och sen ska det vara, vilken storlek ska det vara på bilderna, det ska kanske lamineras, så ska det vara kardborr, det ska skäras. Så det är jättemånga arbetsmoment i det här. Okej. Och det sköter de som är på just den avdelningen? Ja, det gör de. Liksom. Och de ger även ut en tidning 4 gånger om året. Ja. Ja. Och så hamnar ni under arbetslivsförvaltningen och inte sociala omsorgsförvaltningen. När vi pratar så låter det som sociala omsorgsförvaltningen. Ja, och det var ju det innan när man gjorde omorganiserat för, 3 år sedan. Ja. Ja, och då var det en diskussion var daglig verksamhet skulle tillhöra, men man valde då att lägga den i arbetslivsförvaltningen, och jag tycker att det är väldigt bra, för att man ser att alla som har något arbete och sysselsättning, det ska ligga i arbetslivsförvaltningen, även om det kanske
sysselsättning kan kännas att den är lite längre ifrån traditionellt arbete och arbetsproduktion. Mm. Men det ser man allas lika värde, att det är ett arbete, det är viktigt för alla. Ja, bra beslut som politikerna i Borås stad tog. Ja, tycker jag. Hör du, det är ju jättespännande att lyssna på dig. Det är en fantastisk verksamhet som du har. Vi får se om vi kan göra en djupdykning på något ställe som du är basar över, så att säga. Jag tackar för idag. Du, vädret, ja, det är 6 minus och det börjar ljusna här över Borås stad nu. Vad gör du i helgen? Blir det skidåkning eller? Nej, kanske promenad. Ingen skidåkning. Ingen skidåkning. Nej. Men det är kanske några andra som sätter igång och sätter på sig skidorna här i helgen. Så att vi tackar väl för oss och ta en riktig vinterhelg nu, tycker jag. Och så tackar jag för det, att du kom hit. Tack och jag tackar komma. För att ni tittade. Där slocknade.